Hallå, polis! Vad ni har sett är en konsekvens av mänsklighetens absolut mest avskyvärda sida. Hur är det med dig? Okay, vi ska ta dig till sjukhus, okej? Okay? I will take care of you. Skulle det vara okej om ni åkte igen? Det är inga problem. Nej, det är inga problem. Alltså, jag är väldigt tacksam om alla bara slutar ligga med varandra i mitt urlag. Här är Fanny. Hon är ny. Tjena. Tjena. Fan, va? Malmö, ändå va? Det är så jävla dåligt. Till och med för att vara polisen är det för jävla. Nej, ursäkta. Nej, backa nu! Vad säger jag till? Din dumme jävel! Backa! Why help me? You needed the help and or maybe I needed it. I don't know. Could you just give up. Please, back out, Dad. Oh, back out.